said. For all the times I've been promising. Ja, god morgon alla glada människor och välkomna hit. Det är så här att jag sitter här idag en väldigt mulen 18 grader varm, tråkig dag. Som är faktiskt mycket bättre än idiotvärmen vi har haft ett tag. För att det är lite svårare att leva då tycker jag. Men jag sitter här och kuckelurar lite. För jag fick mig lite, nästan av en chock idag på morgonen. När jag fick se att jag hade 700 prenumeranter. Trodde aldrig i hela mitt liv att det skulle hända. Aldrig någonsin. Men det har hänt och jag tackar er allihop från djupet av hela mitt hjärta. För jag tycker att det kändes som att någon verkligen tycker det är kul att titta på mig och mitt gamla skit. Så det känns underbart att göra faktiskt. Det här är mitt glada ansikte. Och sen har jag fått ett par mejl också. Det är nämligen så här att det kommer några mejl med samma fråga. Och det är det att när får vi se din 504? Lite ordentligt. Folk ville gärna att man skulle filma och kika och skicka upp en film. Och en riktig genomgång av eländet. Och jag tänkte att jag tänker faktiskt göra det. Är det någon som är jätteintresserad av att titta på den så ska ni naturligtvis få göra det. Men lite varningstext är ju det att det är ju ingen juvel på något sätt. Det är en rostig gammal prutt. Och jag får väl lov att säga att bli inte förvånade. Men vi går ett varv runt och kika insida, utsida, motorrum, skuff. Och är det så att ni har prylar liggande till en sån här hög dörset bagel bak till exempel. Oh, kombi, det hade varit mummare. Jag har vänster. Men en hög dörrspegel hade varit gul och gröna skog. Absolut. Gärna fram också. Det är inte nödvändigt men gärna. Gärna vänster fram i alla fall. Ja, det är väl så. Det jag skulle behöva resten av plåtbitarna har jag. Om man skulle göra den här riktigt, riktigt fin. Och det kommer en omlackering på den framåt vintern här. Och det blir filmat när vi mekar och donar grejer. Så att jag tror att det kan bli bra. Och som sagt, det kommer inte bli någon ny renoverad Peugeot på något sätt. Utan det kommer bli ett motorbyte, det kommer bli renovering av dörrar, det kommer bli byte av sidoplåtarna bak, tror jag faktiskt. Jag tror det. Jag har dem nu. Jag hade dem inte då, tyvärr. Och när jag gjorde i ordning den här bilen så var det 18 grader kallt och jättetorkigt. Så, ja. Det fanns ingen tid att vänta på prylar om vi säger så. Men de dök upp sakta men säkert efter jag var färdig och hade besiktat bilen. Men det är ju som det är. Men häng gärna med så kör så går vi ett varv och kikar på eländet som sagt. För att många av er vill det och då ska ni få göra det. Så häng på! Ja, här är hon då. Det är som sagt ingen juvel på något sätt men har fungerat rysligt bra sedan i vintras när jag besiktade upp henne och fixade till den rosten som behövdes inför besiktningen, bromsar och lite andra grejer och jag har bytt ok och jag har donat och styrt och grejat så att det blir lite pussel ibland, det blir det. Gamla bilar går inte för evigt och det vet jag att ni vet så att ja. Och hon är lite mossig, jag har bytt den här tröskeln en gång i tiden. Köp på Hedlunds veterandelar. Mycket trevlig prick som fixade den åt mig. Fördelaktiga priser något alldeles smakalöst. Som ni ser, dörrar och grejer då. Den här sidan är inte så farlig. Vänster bakdörr där har jag fått tag i en helt ny dörrspegel. Underbart bra. Jag har bytt skärmkant. Och får skryta lite så har jag faktiskt gjort den här skärmkanten själv. Utifrån originalet som knappt fanns. Och när jag var färdig med den så fick jag tag i skärmkanten 3 dagar senare. Så det var ju lite rättfullt men det är som sagt bra. Övning ger färdighet. Och ni som kan era 504 ser ju då att jag har varit där och myglat lite för att det finns inga ryle där. För den plåten har jag också gjort alldeles själv på bägge sidor. Men jag har de plåtarna så att jag funderar på och alternativt
skära den och göra i ordningen. Här har vi bakluckan, den är kanonfin. Bakplåten är bytt en gång i tiden med. Utav mig, hemmagjord, absolut. Och som sagt, några dagar senare så dök det upp en splitter ny. Som bara stod där i ett hörn, så att med den tänker jag inte byta för den är jättefin. Här har vi då. Här ser ni mig, inga ryle. Den stjärnkanten däremot är en utbytes, så den satte jag dit. Bakskärmarna är målade i fel blå färg. Det är Toyota True Blue eller någonting sånt där. Blev ingen vidare. Men som sagt, det skulle ju bara köras med. Det var ju det som var meningen från början. Inte renoveras, men det har ändrat på sig. Den dörren är ingen bra. Och de dörrspeglarna är sedan 90 någonting sånt där när de sattes på. Fram också. Bubbligt fult. En buckel. Den tröskeln är användbar, men jag har 90% av en tröskel. Och framdelen på den här tröskeln är jättebra, så jag tänkte jag skulle använda den. Sen så skär jag i den andra och gör i ordning resten. Skärmar och sånt är jättebra. Också byt 90 någonstans där när den målades om från vit till blå. Och det var ju, vad kan man säga, våran bil för att hämta delar och grejer. Jag hade ingen körkort då, men man fick köra lite ändå. Men det ska man inte säga högt. Om huven är bytt vet jag inte, men jag vet att den är väldigt hel och fin i alla fall. Så jag fångar lika så, grill, lysen. Jag har renoverat det vänstra lyset lite grann, för det var precis kolsvart. Och det var inte så skoj. I kransen innan, inte reflektorn utan kransen innanför glaset var svart, så jag plockade sönder och gjorde i ordningen det med lite sån där Biltemas finaste spraykrom. Men det funkar. Pannrum då. Ingen fager syn. Petade ut en massa vatten gjorde hon under en längre period, ända till jag kom på att det var nog faktiskt kylarlocket som var allmänt kass. Så jag satte lite splitten ut. Sen försvann vattenproblemet. Och monterade en termostat. Och det gjorde faktiskt att det blev värme i bilen. Vintertid och ingen värme, det är ingen höjdare. Annars så rätt så original. Ganska tråkig, skitig. Det är ju så det är, va? Huven här. Ja, ni ser. Men gå som en klocka. Ryker och pustar när den är kall. Gå som en dröm när den är varm. Ska hänga dit 604-ans aluminiumfälgar på den. Jag ska hämta dem idag från blästringen. Ihop med fyra andra fälgar till en BMW. Så det kan nog bli bra. Så blir det fyra Michelin-däck och grejer på där sen när det är målat och klart. Så att det kommer nog bli en hyggligt proper bil. Inget nyskick, men väldigt bra bruksskick. Jag gillar inte för blanka grejer. Här har vi då bruna dörrsidor fram ihop med bruna säten. Som är mest bara skit. Miltal fullständigt okänt, har ingen aning. Ja, raggartärningar måste man ha, det är ett måste, det vet jag. Här har vi då det fräcka baksätet. Och det är några andra konstiga, den här bilen har varit blå inuti. Och här var det väl lite hur det ville med både matchning av klädsel och diverse. Gammalt risigt baksäte ska väl egentligen inte vara där. Hon är ju lastbilsregistrerad. Men man får se mellan fingrarna någon gång, tycker jag. 505-fälgar, Volvo 240 snobbringa. Funkar. Här har vi då den snygga blå färgen som var på inredningen en gång i tiden när den var vit. Sitter kvar, varför vet jag inte. Jag ska byta till svart. Där baksätet sitter ju 140. Jättefint. Nya instegslister. Peugeot original. Alla fyra. Allt är trevligt.
Titta här då. Ta-da. Jajamän. Metall. 604. Bakljusen har sett sina bästa dagar. Jag har splitt nya glas. Liggande i påsar. Likadant blinkersarna fram. Ska dit också. Kromat slutra. Skithäftigt. Som sagt var, det är inte så mycket att se just idag, utan det är bara en helt vanlig bruksapparat som jag använder relativt ofta faktiskt. Men ja, nu har ni sett den i alla fall. Och jag hoppas att ni är nöjda med det ni har sett. Så får jag önska er en helt underbar, trevlig dag. Och en fortsatt fin vecka och gör inget dumt. Ut och meka, ha skoj. Gilla, dela, prenumerera. Hej hopp!